Jag föddes på en flyktingförlängning. Jag har inte fått allt serverat. Mina föräldrar hade nästan inga pengar. Men i ett starkt välfärdsland då kan alla lyckas. Det har präglat mig och min politiska gärning. Nu finns det de partier som säger att vi inte ska vara det landet längre. Det var de som sa att det gick inte att stoppa marknadshyrorna, men vi gjorde det. Det var de som sa att vi ska inte höja ersättningsnivåerna i sjukförsäkringen. Men vi gjorde det. Och det var så många partier som sa att vi ska inte höja pensionerna. Men vi visade att det gick. Nu ska vi fortsätta. Och för det söker jag ditt mandat att bygga Sverige starkt Tack. igen.